Välkomna Nordnetalks. Nordnet Talks! Vi har ju med oss Anna Svahn och Linnea Schmidt. Ni har precis skrivit en bok. Yes. Investeringsguiden! Mm. Så kommer du igång med ditt eh, sparande. Ja. Om man får börja med... Så här, varför har ni skrivit den här? Det fanns en lucka på marknaden. Jag kommer ihåg när jag precis skulle börja och jag läste en i böcker Och I alla böcker stod det “Så här kan du göra för att få pengarna att växa när du sover”. Och som förklarar mm. de inte hur man faktiskt skulle göra. Mm. Eh, och Jag tänkte så här “Ja, men jag vill att mina pengar ska växa när jag sover, men hur?” Hur, ja. hur ja, är det praktiskt? Bara köp aktier. Man bara “Okej, okay, men hur gör jag det?” så här, jag, verkligen, jag saknade en praktisk handbok. Och eh, då skrev jag. Mm. Ja. Men jag också. Alltså så där. Och också. Hur konton funkar. Allt. allt ja. Fakta. Information. Alltså, vilka listor finns det? På? Alltså, vad är det? Alltså, ja, men eller hur? Vilka... På, vadå? Finns det olika storlek på bolag på börsen? Ja, alltså... ja. Vad är ja men verkligen. Alltså... Men, men vem är den skriven för då? Det låter som det är nybörjaren. Den som vill komma igång praktiskt. Ja, men verkligen. Mm. Och för alla som både vill bli inspirerade att komma igång, som aldrig har funderat. Eller tänk tanken på. så ni en skitbra studentpresent till exempel. Mm. Eller, till, eller till den som kanske precis är i startgruppen och kanske har börjat investera lite grann men tycker att mm. det känns lite jobbigt och vill ha, en, vill ha en handbok eller en liten kompis liggandes hemma som de kan ta lite hjälp av. Men ska vi inte i enkelheten då... Vad, vad innehållet man får och vad är det ni går igenom? Om vi ska försöka dra det lite snabbt. Det börjar ju med ja. hur man lägger upp en budget. Och... Ja. Hur det är sparande är och som är det första? Ja. Alltså, och vi refererar delen andra också. Och, alltså psykologi. Ja. Alltså, man ska ha ett mål och man ska alltså, spara till framtida jag. Varför är det viktigt? då? För att om du inte har ett bra sparande och en bra buffert så ska du inte börja investera. Nej. Nej. Så det är verkligen A och O. Det är också verkligen en hygienfaktor för att börja röra sig på börsen. Så därför tyckte mm. vi att det var en viktig del. Så att Vi pratar mm, också om eh, hur stor buffert man faktiskt eh, kan mm. behöva ha. beroende mm. på... Eh, var man befinner sig i livet. Och ge lite verktyg för hur man ska lägga upp den här bufferten mm. och sparandet. Exakt. Ja, men ja, Det är då... ganska rimligt. Det första steget. Ja. När man sedan har det på plats, då, vad, vad gör man då? Då berättar vi saker som kan vara bra att känna till innan man börjar mm. investera. Mm. Ja. Så, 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 så. Olika kontotyper. Ja. Ja. Vad är det och och Kapitalförsäkring? Hur beskattas de? Och mm. Vad är ja, aktier och för... ja, precis. Och för det är ju inte helt enkelt idag. Det hade varit så mycket trevligare om vi hade en one-way, Så här gör man mm. alltid. Mm. Men nu finns det lite olika Exakt. som passar för lite olika tillfällen. Så det Precis. är det bra att ha det på förhand. Mm. För det kommer ju sen att beskattas och så vidare. Mm. Exakt. Men det kan man väl se lite som skalet då, mm. Där du stoppar dina investeringar i. Mm. Vad blir nästa steg? då? Att investera ja. på börsen. Ah. Vad stoppar man i? Va, precis. Ja, precis. Vad ska man stoppa pengarna i? Och Här kommer den eh, faktiskt eh, väldigt intressanta delen. En annan sak som jag verkligen saknade, jag som tycker att det är väldigt kul att kolla på allt förutom aktier. <göj> <Ja>. <göj> är att jag saknade, allt förutom aktier? <göj> <göj> men jag gillar aktier också. Igår ah, okay. var det väldigt kul. Ja. Och, eh, det är att jag har verkligen saknat eh, att man faktiskt introducerar nybörjare för andra tillgångsslag. Mm. För att det finns väldigt mycket som är bra och till så man kan investera och inte bara aktier. Ska du ha en bra riskspridning i din portfölj, då ska du inte bara köpa aktier. så att Jag ville någonstans ta bort stigmat kring att allting som inte är aktier är farligt. för eh, Aktier är nog typ det, mest, det är med allra högst risk att mm. handla med. Så att, eh, därför lät vi alla nybörjare bara känna till att det finns andra tillgångsslag. Så att, eh, I del tre, som är den största delen, mm. så går vi igenom aktier, fonder, etf obligationer och räntor. Och även råvaror. Kollar vi från olika råvarugrupperna och vad som påverkar till exempel guldpris. Vi kollar på vad som påverkar kakopriset. Så att man faktiskt lär sig på en väldigt, väldigt grundläggande nivå hur man kan titta på att analysera råvaror. Man blir mer trygg också om man får den informationen. Mm. Det känner jag i alla fall. Alltså, annars blir man rätt rädd för råvaror som generellt. Men Precis. om man vet mer om det så vågar man göra mm. det också. Men vad, vad är syftet med det då? Är det, var, varför ska man ens börja blicka mot andra tillgångar än aktier? För att börsen går upp och ner mm. och många olika tillgångslag rör sig i olika cykler. Så att man brukar tala om att guld till exempel ofta går upp när aktier går ner. Och Då kan det till exempel vara bra att ha guld i sin portfölj när börsen är, ligger på rekordhöga nivåer. Så att man kan använda olika tillgångslag som någon form av säkerhet. Och, eller hedge, som det kallas. En annan viktig del är obligationer och räntor. Man brukar mm. prata om att ju, längre, ju närmare man är pensionen, desto större andel räntor ska man ha mm. i sin portfölj. Mm. Så att Det handlar egentligen om att man ska hitta en riskdiversifiering som passar de mål och det sparande man vill ha. Sen har vi också en del om fonderna. som är... Och Alltså, de olika typerna av fonder, som vi blandfonder, hedgefonder räntefonder, aktiefonder, passiv aktiv förvaltning. Mm. Alltså, varför är det viktigt med förvaltningsavgift? Vad det finns för olika omkostningar annars. Ja. Och så ja, och, och för det blir lite lätt en djungel. Det finns så många olika alternativ. Men det finns ju en enkel struktur också. Och den går ni igenom och ger Exakt. en liten sån här överblicksbild. Mm. Precis, det går också lite igenom eller analys och -analys. Ja. Ja. Till det också. För I vanliga fall så säger man ofta till nybörjare att köp det du känner till och köp det du förstår. Men att köpa det du förstår betyder inte att du ska känna till varumärket för då har du fortfarande ingen aning om hur bolagets faktiska resultat ser ut. Mm. Och Det behöver du ha koll på. Så mm. Vi går igenom steg för steg hur man kan göra en fundamental analys och bara kollar väldigt, väldigt kort på väldigt enkla tekniska indikatorer också. som man kan använda ja. i sina analyser. Mm. Lite litet intro. Precis. Så investeringsdelen låter ju då ganska omfattande. Det är den största delen. Ja, ja. För det finns så många olika ben mm. och, det, och det är bra för att ha koll på när man bygger den här portföljen. Exakt. Mm. Vad blir då nästa steget efter det sen? sen? Det är ändå den roligaste delen, där vi pratar ja. om portföljinspiration. För att Vi vill också klargöra med att den här boken handlar inte om att tala om för dig hur du ska investera. för att Det finns mm. lika mycket strategier som det finns investerare. Och Hela poängen är att eh, vi ska hitta en strategi som man är bekväm med, och som passar och som fungerar. Mm. Eh, och Då vet man faktiskt också varför man köper saker och inte. Så att vi kollar på fyra av eh, vår tids absolut största investerare och och eh, kolla på hur de har gjort. och det är, de, är verkligen, de har helt olika strategier mm. men de har blivit superframgångsrika ja, allihopa. Yeah. Warren Buffett, George Soros, Ray Dalio och Peter Lynch. Exakt. Fyra som... Mitt namn hörde jag inte. Vi går igenom vad vi <laughs> gör också. Eh, <laughs> ah, men det är bra. Men jag tänker ah. att du ligger nog på plats sju ungefär, på ah, okay. framgångsrikhet. Topp, top world. Ah, ja, men faktiskt. Det kommer nästa bok. Eh, skämt åsido, men det där är ju verkligen... Eh, många stora framgångsrika och, och ger då lite deras take <laughs> ja. på och deras strategi. För den varierar ju sig ganska viet, mycket. Alltså, det är ja. ju extremt stor skillnad på ja. hur Ray Dalio och Warren Buffett investerar Mm. Eh, verkligen. Ray Dalio har ju sin all weather portfolio som vi visar upp. Och där har du en del obligationer, du har en del eh, råvaror och du har en del aktier. Eh, och så kan man också visa upp hur den här har presterat eh, när underutsättningar i börsen och mm. sådär. Så det, det, det är ett sätt för oss att visa på att eh, det faktiskt finns mer än de här traditionella köpare aktie mm. mm. att eh, Helt enkelt ta bort stigmat från allting som det är, jag upplever att det är många nybörjare som när ja. jag säger har du tittat på råvaror säger oj, men det är jättesvårt. Mm. Då säger jag okej, okay, men du har Cloetta i portföljen. Ja, men hur ska du kunna analysera Cloetta om du inte vet vad som händer med socker och kakaopriser? Mm. Ja, och hur det påverkar du? bolaget. Ja. Precis. Så att det, det är också en viktig del för att kunna analysera bolag att faktiskt ha koll på eh, råvaruprisutvecklingen. Ja. Mm. Men då måste jag ju fråga, hur ser era strategier ut? Vi ska börja med dig, Linnea. Ja, ja, jag, jag har lagt en väldigt mycket på hur mycket tid jag har. Ja. Så jag har en ganska stor fondportfölj. Framför allt. Och, och vilket innebär då att du har mycket eller lite tid? Jag har ju lite tid. Ja. Ja, jag har fulltidsjobb. Så att Jag har inte tid att analysera så många mm. bolag och jag har inte heller tid att trada. Vilket hade varit jättekul att göra. Men, så det har fokuserat på en stor fondportfölj. En spridning i, ja. i världen också. Och i... låter någon annan göra jobbet? Ja, i princip? är mm. och breda, breda indexfonder kör jag. Och så månadssparande. Varje månad. Och inga aktier då? Eller? Jo, jag har faktiskt en utdelningsportfölj också. Ja. Att, ja, med, några, med några bolag som jag har kollat igenom. Och sen har jag en lekportfölj. Ja. Så där jag får lite utlopp för... Ja. Men då har du ju byggt upp lite efter tycke och smak. Mm. Eh, ja, men... och, och den stora basen ligger i tillgångar där någon annan gör, ja. gör att det är att förvalta. Ja. Ja. Och det har, det har också vuxit fram över tid. Ja. Jag, börjar, jag börjar köpa aktier alltså, för att testa. Men är inte det den bästa strategin? Att så här, kolla ransaka sig själv. Mm. Vad vad har jag tid med och vad, vilken ambition ska jag lägga det på? Absolut. Det är nog det som ska spela absolut störst ja. roll när du ja. bestämmer dig för vilken strategi du har. Anna, då, hur ser din ut? Min strategi är ju lite märklig. Att jag kallar det för min versatila tillgång allokeringsstrategi, <laughs> För att Jag har en rullande modell som allokerar mellan aktier, softs och guld. Och Jag sitter för att jag tittar på att lägga in silver, också. för att det brukar kallas för guld on steroids. Men det är en helt, mm. annan, helt annan diskussion. Men, så Jag tittar väldigt mycket på relativ värdering mellan aktier och råvaror. Och Just nu är råvaror rekordbilliga och aktier är dyra. Så att jag tittar på var finns det finns störst uppsida och minst nedsida egentligen när jag väljer ut och så har jag byggt upp en modell. Men jag skriver mer om den här i boken. Men bara Spontant så låter det väldigt mycket mer som Excel-ark och lite snurror. Och lite mer tid att ja. lägga ner på det där. Ja, jag, det här är en modell som jag liksom faktiskt aktivt jobbar med för fina, mm. för att förfina. Det, det, det här är min baby. Så att det är... Och Jag vill ju aldrig vara som alla andra. Det är väl ganska typiskt den svarta svanen, tror jag. Mm. Så att jag hittar ju på mina, mina egna idéer. Men Så det är jättekul. Jätte vi har faktiskt ett par stycken som jobbar med modellen. Okej. Okay. Ja. Ja. Mm. Och, och Det finns ju, som man, en sån klassisk klischa, att det finns lika många strategier som det finns investerare. Men det ligger ju någonting verkligen i det. Ja. Och Absolut. att hitta sin egna eh, ambitionsnivå. Precis. Mm. Och att det inte finns några rätt eller fel så länge det fungerar. Nej. Men börscykel är viktigt också. Att man får lära känna sig själv. Ja. Har jag har verkligen lärt mig. Alltså, hur man reagerar när det går ner. Alltså, nu har jag inte jag varit med på någon större börsnedgång, men när, det, när det, allting... Går det rött så är det ju lite Det gör svårt ju och... generellt sett mer ont att förlora pengar mm. än vad det är skönt Precis. att tjäna dem. Precis. Ja, verkligen. Så att ha koll på risken. Mm. Det ja, verkligen. är väl det också. Mm. Och vara trygg med det du investerar i och vet ja. varför du gör det. Så är det mycket lättare att ta sig igenom det. Det låter verkligen som att det här är fullpackat med mycket matnyttig information. Verkligen. Eh, stort tack att ni kunde komma hit. Dela era tankar, dela innehållet i boken. Till er som kollar. Är man lite nyfiken på den så har vi givetvis en liten länk i förklaringstexten som tillhör videon. Precis. Tack att ni kunde komma hit och jag säger lycka till med era strategier. Tack, det. Tack så mycket. Och detsamma till er. Lycka till med strategierna där hemma.